Hej, välkommen till Taliban-Mickes skämthörna. Ni får hålla för öronen eller ta det med en nypa salt, socker eller vilken jävla krydda du vill. Okej, då kör vi. En kille kom och ställde sig ett led med bara tjejer och han slog sen en tjej på röven. Och då sa de andra, me too. En jude och en norrlänning satt i bastun. Då juden sa, jag ser att du också gjort en omskärelse. Omskärelse, sa norrlänningen. I Norrland kallas det för slitage. Hur nattar man en trött snickare? Jag vet inte. Man drar igång slipmaskinen. När går mjölken ut? När den blir sur. Gillar du pyromaner? Ja, jag tänder på dem. Ja, vet du vad man tittar på för film i Ryssland? Netflix. Om man ska hoppa fallskärm, vad vill man då helst inte äta innan? Falafel. Du fattade. Falafel. Falafel. Inte bra. Tjejen till killen. Jag fryser. Killen svarar. Ja, men gå bort till hörnet där borta. Det där är 90 grader. Ja, det var två kossor som stod på en betesmark. Och plötsligt så säger den ena, moo! Besviket, säger den andra. Det skulle jag just precis säga. Vet du varför det inte finns några spårvagnar i London? Nej, det tycker det är trams. Vet du vad McDonalds senaste fiskburgare heter? Jo, McRill. Varför är det inga hackers ute och flörtar? Det har redan en mus. Har du hört talas om boxarens nya smyckesbutik? Han kallar den för Ringhörnan. Jaså, du är med i låsmedsorkestern. Jag spelar nyckelharpa. Det var visst kul att hoppa fallskärm. Jag föll för det direkt. Varför köpte du ingen brandsläckare? Nej, den såg lite skum ut. Vem frågar om man dricker? Jo, Superman. Vilket plastinstrument är mest hatat? Cellofan. Vilket musikinstrument är varmast? Bastuba. Vilket flygbolag hittar sämst? Lufthansa. Varför är bladlösen så små? Jo, det har stannat i växten. Vem sköter finansen åt tomten? Jo, det är Bisse-nissen. Businessen. Det var en gång en kärra. Nej, jag orkar inte dra den nu. Hörde du om han som beställde knark över telefon? Ringa narkotikabrott. Och nu kommer ett litet tips här som du kan sprida vidare om du vill. Jo, om du tejpar fast en död geting i handflatan
Då kan du sen slå folk i huvudet hur hårt du vill. Och sen bli hyllad som en räddare. Jo, men det är inte jobbet i sig som jag hatar. Utan det är att behöva vänta i 8 timmar innan jag får gå hem igen. Mm. Jo, men visst. Vilken stad flyttar man sällan ifrån? Borlänge. Ja, angående stölden av mineralull så utreder polisen fortfarande brottet som en isolerad händelse. Ja, vet du vem i Star Wars är bäst på att kasta pil? Jo, det är Darth Vader. Vet du hur man tröstar en vegetarian? Soja, ingefära. Ja, det gick inget vidare för spåtanten. Hon gick i konkurs och fick börja på ny kula. Jag brukar spela gitarr för min bil. För den ska ju underhållas. Vet du vad det viktigaste är när man köper fotbollsskor? Jo, att det passar bra. Hej, kan man äta hur mycket som helst här på fiskrestaurangen? Ja, det är all inclusive. Äter Jesus? Vad ska du göra i påsk? Jag vet inte. Jag har inte något spikat.